Hej, vad kul att se er här igen. Det här är sjätte gången och sista gången med repotillfällena. Och jag hoppas att vi får en trevlig stund tillsammans. Idag ska vi prova att göra egna sökningar efter det som vi har lärt oss här på den här kursen. Och vi kommer också att dela ut intyg till er allihopa som har genomfört hela studiecirkeln. Ja, och ni kommer också få en utvärderingsenkät för ert deltagande i Repo Vetenskapligt Café. Och ni ska få den nu efteråt.